välkomna till ett nytt avsnitt av mig, David. Vi ska köra lite World of Tanks. Ett riktigt bra spel. Vi ska bara battla lite här. Testa. Och battla lite. Åh, helsike, va? Åh, shit, det var länge sedan man körde det här. Nu blev det lite. Åh, shit. Kom igen då, lilla vän. Nu jävlar. Nu ger vi dem, grabbar. Kom igen då. Jag är inte så bra på det här själv, men jag hoppas att att vi vinner ändå. Oh shit. Vi ger dem. Kom igen då. Ladda. Fan, jag kan inte ladda. Nej. Asken. Nej, de har bombat ner. Vad gör jag nu? Åh, shit. Du, det här är farligt. Åh, ah! Shit! Åh, shit. Åh! Nej, nu bandsund. Varför? Så nu. Nice job! Yes, nice job. Let's go. Nice job, let's go! Nej! Ja, jag hörde. The Wiggles is harder. Ja, jag tror att äventyret är slut nu. Men i alla fall, hoppas ni har det bra. Hej då. Det här var bara en testvideo, bara så du vet. Bra.